Det har hänt en del på gården under året. Hårsjön har fått slita då skogsvägarna har grejats med. Och vad kostar det att göra en skogsväg i Småland? Vi blev med tippkärra som fick sig en rejäl uppfräschning. Och ja, vi startade denna YouTube-kanal. Hej på dig! Nu så är detta del 1 av 2 stycken specialavsnitt. Jag har nämligen klippt ihop en årsresumé över vad vi har hittat på här på gården under detta året. Och du som prenumererar, skriv gärna en kommentar om när du börjar prenumerera och varför. Och nu först ut, och det är någonting som vi inte har delat med oss av. För i januari i år hade vi ingen YouTube-kanal. Men nu ska ni få se när våran källartrapp kom på plats hos oss. Det är en bekant till familjen som har skapat den. Han har även gjort den vanliga trappan liksom mellan nedervåningen och övervåningen i huset. Samt alla våra spegeldörrar. Källartrappen är gjord av ek som har vuxit hos oss på gården. Vi har sågat upp eken på våra kompisars sågverk. Sedan har virket fått ligga i vår maskinhall i många år för att torka. Därefter har Helmut lagt många timmar på att skapa vår fina källartrappa. I mars i år, det var då vi tog beslutet för att vi vill dokumentera det vi hittar på här på gården. Och det var då vi även startade den här YouTube-kanalen. Vårt första avsnitt, det var när vi tog och får ner till Skåne hela lilla familjen för att plocka ner lertegel från en laggård. För det är ju så att vi har ju tänkt flytta timmerhus till gården nästa år. Då är 8:e pallen lastad. I november 2024 så köpte vi vår grävmaskin, Åkermannen. Och nu då efter fix och underhåll så var det äntligen dags för den och oss att börja arbeta med årets stora projekt. Att fixa våra skogsvägar. Vi bor ju på gränsen mellan Halland och Småland. Och vi är stenrika kan man ju säga. Det är fullt med sten hos oss. Ja, det känns så sjukt kul nu att äntligen ha en grävmaskin. Vi har ju pratat i många år om att skaffa en. Och ja, att äntligen ha en grävmaskin på gården och kunna bryta egna skogsvägar, det känns riktigt roligt och meningsfullt. För de här vägarna kommer ju förhoppningsvis framtidens ägare att använda. Kan vi hoppas på att det är ungarna som vill ta över här, men det vet vi aldrig. Men den som tar över stället om en massa år kommer förhoppningsvis njuta av det vi gör nu. Sen är det ju så, ska man ha en grävmaskin och köra massor så behöver man ju ha en rejäl tippkärra också, för det hade vi ingen. Så då åkte vi till Östergötland och fick tag på en tippkärra. Och sen var hela familjen involverade i projekt tippkärra och renovering av den. Ja, det är ju så att vi har ju blivit vid en tippkärra. Det får vi se här nu. Nu ska den tvättas av, rengöras.
Får lite kärlek i form av färg. Lämmarna som ni ser här, de kommer ju att behöva bytas ut en del av dem. Det är gött, man ska ju ha att göra. Det kommer bli bra, det är ändå ett nice ekipage. Ja, sen blev det ju då, det är ju så när man bor på landet och har massa projekt. Det händer ju saker man kanske inte hade planerat. Och det var ju så att framaxeln på traktorgrävaren gick av. Så det blev ju några timmars slit för David med den också. Ja, det är ju då tur att maken är grym på att både köra vinkelslip och svetsa. För det brukar ju behövas när man har gamla maskiner. Här har han också förstärkt, ser ni. 6 timmars hårt arbete med att slipa och kapa och svetsa och grejer. Sen så börjar den bli redo igen. Ja, ni ser ju, staget ska ihop igen här, styrstaget. Titta här. Arbetet med skogsvägarna, det drar ju igång då med full kapacitet. Och det är ju så med alla de här gårdsysslorna vi har. Man läser ju väldigt mycket under arbetets gång. Och just i det här kommande avsnittet, då kommer svärfar hit med sitt traktorekipage, skogskärran och valtran. Och så får både han och ekipaget slita här. Så tack för hjälpen, svärfar.
Arbetet med skogsvägarna går mycket bra. Och jag vill återigen tacka Ekman i grannbyn för att han har ställt upp med både kunskap och tips och råd här nu med fixet av vägarna. Ja, här ser vi då den fina vägen som är på gång. Ja, vi håller ju då till i Småland och som du kanske vet så är det ju väldigt stenigt i markerna här. Så det är ju guld värt att ha en gallerskopa och kunna sålla materialet. Och dessutom så kommer sommargästerna till oss nu. Ja, och för att få ledigt, då vill det ju till att lämna gården. Så jag och David, vi packade in oss i husbilen och drog ner till Sweden Rock. Och efter att ha hängt där i några dagar med grymma människor och fantastiska konserter så var det dags att bege sig hemåt igen. För då var det mer arbete. Och då var det ju så att Eddie, han kommer här nu med bärlaget till oss. Det har ju fått bli några runder för honom
till oss och vår gård nu i sommar och höst här. Så var bärlagret på plats nu på den här vägen som maken har slitit med nu ett tag. Det är ju så att typ i mars månad där någon gång innan dess så hade maken knappt kört grävmaskin. Och nu har han fått till den här vägen. Och Eddie på Unnareds Transport, som ni har sett här nu i filmen, han har fått hit ungefär 165 ton med bärlager. Så tack för det Eddie. Grymt bra kört som vanligt. Ja, och tidigare då så tog vi och drog till Norge, söderut, Sweden Rock är. Men sen fick vi feeling och dra till riktiga Norge. Så efter ett par dagar där och kunna njuta av familjetid så var det hem och fortsätta med vägarna igen. Jo! Hur går det? Det går bra. Det är kul.
Och i köksträdgården har det vuxit på bra i år. Och röjsågen, den har ju fått vara framme ett antal gånger under året. För det vill ju till att hålla fint här på gården. Och vi fick ju tag på en eldriven slipsten inte långt hemifrån. Och efter att ha kört hem den så var det nästan bara på en gång till att dra iväg med husbilen till Danmark ett par nätter. Så var första skogsvägen klar. Åkermannen har ju fått slita rejält. Och den har ju funkat fantastiskt bra. Och nu då så tar vi och räknar ut vad skogsvägen har kostat oss. Så när vi räknar ihop kostnaderna för våran skogsväg, då får man också med i beräkningarna att vi har ju inte kört hit en massa material. Nej, vi har ju använt gruskullar och material som har funnits på plats egentligen. Så vi har flyttat med grävmaskinen. Vi har alltså inte kört hit med 430. Nej. Det blir ju rätt så drygt. Det har varit väldigt tacksamt här med materialet. Precis, det är jättebra. Men om vi räknar ut nu då, för då har vi ju kostnaden för grävmaskin, bränsle, slitage, motsåg, svärfarskostnad, bärlager. Vad får vi det till per meter då? 182 kronor meter blev det då. Med moms. Med moms, ja. Då får man ju också tänka så här att nu har ju chauffören och den som står vid motsågen har ju inte fått något betalt. Så hade man haft det så hade det ju stuckit upp ganska mycket. Ja, det får vi lösa på annat vis. Ja, ska jag säga that's a wrap. Tack. Arbetet med väg nummer 2 fortsätter nu då. Och sen är det ett vildsvin som blir påkört vid vägen hemma hos oss. Och sen är det ju så att vi kränger av bandet på åkermannen. Och det var ju svettigt och kämpigt. Men tillsammans så löste vi det.
Så här ska det se ut vid fettknipplan när den är hel och allt. Och så här ser den här ut. Nu ska vi se om vi kan fokusera. Den ser ju lite sönder ut. Och i det sista klippet för idag så kan vi se att det börjar bli ordning på väg nummer 2 efter hårt arbete.
Tack så jättemycket för att du har tittat. Och alla filmerna de hittar ni på våran kanal. Så imorgon kommer ett nytt avsnitt. Ha det bäst tills dess. Hej då!